Dumpling all around, dumpling all around, dumpling all around. So funny, dumpling here and there, dumpling everywhere, and I must declare, I stepped right. Vad betyder det då? Jag vet inte vad det här. Last. Åh, finish it. Serve it. Finish it. Okay. Va? Nu vill jag veta vad det stod. Vi kollar i kistorna. Vad är det, pennor? What? Det är gamla penslar. Ja, det är knäckta penslar och sånt skit. Alltså, va, killen är ju psycho. Jävlar. Men okej. Okay. Lite run through. Mm. Han har prosthesis. Ja, han har fel på benet. Han har väldigt mycket sprit. Oh, jävlar. Men han är ju sån klassisk målare. Ja, men det känns som att det har gått åt satan. Alltså, det känns, eftersom han fick ju inte in Red Riding Hood-grejen till The Publisher. Mm. Så det går inte bra för honom. Nej. Så han är ju lite störd för han skickade in en sån till en barnbok. Ja, men precis. Så han är ju inte riktigt frisk i hjärnan. Man vill ju tro att han var full när han gjorde det. Ja. Yeah. Det är inte önsketänkande, men alltså. Vad fan, det är, jag vet inte riktigt vad vi letar efter. Men vänta här nu, du påminner inte det lite om barnets bild? Alltså, just det. Barnets bild? Det ser ut som en trumpetare. Det kanske trumpet, det. Trumpet ut så. alltså gå inte på saker, Martin. Gör inte det. Jag måste ju bara titta. Tror du vi är färdiga här inne då? Det känns väl lite så. Alltså jag tycker, han är ju väldigt duktig. Ja, det är han faktiskt. Mm. Men det är väl bara att han skickar in allting till barnböcker. Ja. Här tar den här dörren. Vi vill inte ha dina grejer. Oh, what? Ja, va? Det var inte där vi gick ut. Eller in. Vad fan? Nytt rum. Ja, vi går in då och kollar vad som händer. Det var inte här vi gick innan. Är detta en dörr? Nej. Var fan är vi nu då? What in the lords? Ah, det är så... Alltså jag är så rädd. Nej, nu stänger den dörren. Fönstret öppet, Martin. Fönstret öppet. Vi går och stänger fönstret. Åh, ja, nu kommer det! Just out of reach. What? Oh! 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 Det här är en taveljäveln igen, alltså. Alltså, den är ju jätteobehaglig. Tror du vi ska gå ut genom den här dörren igen? Eller? Det verkar inte finnas någonting här inne. Nej. Jag kunde inte öppna den andra. Vänta, här är en sån här. Oh, light switch. Va? Är det någonting? Vi öppnar inte de gardinerna om det går. Ska jag inte göra det om Nej. Det går? Nej, det går inte. Nej. Jag tror vi ska ut igen, va? Vi provar. Ja, men vad, det är inte nej, samma det är ställe. Nytt rum igen! Alltså, vad är detta för sjukt? Åh, vad är det som händer? Vad är det som händer? Oh my god! Ja, alltså... Vad, det står någonting i soffan? Jag minns inget av detta. Going in circles. Eller circles, jag vet inte hur det talas. Åh, nej, jag vill inte gå in här. Var är vi nu då? Det är samma tavla igen. Åh nej! Åh... Oh. Light switch, light switch. Kom igen! Oh, fuck. Ja, den är redan tänd. Alltså fy på det, Fabian. Åh, oh, fy fan vad obehagligt. Nej. Nej. Han har verkligen varit överallt och målat. Vad fan? Åh! Oh. Save the date! Oh. Någon ska gifta sig. Någon request pleasure of a company to celebrate the wedding on Saturday. Only $9.99. Billy Mays here. Ja, nej. Där är någon tjomme där. Harry Potter. Är det? Han har växt upp. Harry Potter. Det är självporträtt. Jag hade sett den filmen. Aha. Nej. Kom upp dit. Nej. Man kan inte hoppa heller. Det känns inte som den typen av. Det känns som det är något med statyerna. Men det här är någonting här statyerna. Också. Oj. Har vi fått något sånt? Då kanske finns en. Vänta, säg det date grejen.
Så det finns någon ledtråd? Ja, ja, ja. The 9th, 2 o'clock. Afternoon, så 9:14 då? Jag testar det. Hur gör man? Jag blir lite senare, 9:34. Eller räknar de på andra hållet? Alltså, vad fan, det här går ju inte. Nej, det provar vi ju. Vart om då? Nej, eller hur? Det var ovanför det. Ljuset. Åh! Oh, vad händer nu? Men nu händer det grejer här. Är vi fulla? Nu fick han... vänta! Upp! Upp, där! Kolla! 5, 4, 8. Ahaha! Där var den! Snyggt! Utan att man googla ingenting! Det var inte ens svårt ju. 5... Undrar hur många det är som har fastnat på denna och gjort samma sak som vi. Gett upp. Kolla! Making progress. Look, vänta upp. The pass holds back. Look closer. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Ah, smooth talker Jones. Snyggt. Snyggt sagt. Nej! Never forget. Det var inte där innan. Åh nej. Åh, ja, det är bara att göra det. Varför gungar den? Det är bara att göra det. Why is it gunging? Här var något man kunde... Va? Men jag gillar inte att dörrarna stängs automatiskt och så låser den. Låt nycklarna någonstans. You've been snooping around my workshop again. For the last time you are not allowed in that room. Even if the door happens to be open, I forbid it. This is your last warning. Next time you have to look for a new job. Varför lämnar de lappar till alla? Så opersonligt. Ja, det... Hallå, är det bra? När har jag läst på lappar? Du har pratat med mig. Läst på lapparna jag har lagt ut istället. Kan han inte dra ut den ordan? Nej. Jo, men ta i lite. Vi kollar vad som händer vid gungstolen. Nej, men varför gör vi det? Nu slutar den. Men alltså... Det är säkert bara tvärdrag. Det är bara tvärdrag, Gabbe. Jävla tvärdrag. Allting har en naturlig förklaring. Vad är det för tavla? Och det är så som den som Phoebe har gjort till Vänner. Du vet den. Ja, hon Monica. Den är så obehaglig, den tavlan. Satan. Fyske satan. Nej, där stängdes dörren. Är det dimma i rummet? Vänta, vi har lampor i taket. Då har vi en knapp. Då har vi en knapp ju. Var? Var är knappen? Där är knappen. Vi går till jordgubben här. Jag slickar väggen, det känns säkrast. Ja. Mm, smakar gott. Mm, trä. Är det träpanel? Ja, men så gott. Är det sån sprit? Nej. Så ja. Nu är vi safe. You've been me well. Nu ska vi se. Han låg det här. Den måste man ju kunna öppna. Den är ju redan öppen. Jag kan inte göra någonting. Men elden är också igång här inne. Varför brinner det överallt? Det är ju jätte... Då är det ju någon som är här. Domino. Jävlar vad stora! That's what she said. Jävlar! What? Ja, det är de ju. Med oproportionerliga. Proportionerliga. Oh my god, va? Vad var det? Var det vi fyllade neråt, va? Var det en fallucka, eller var det? Varför har vi en fallucka i vårt hus? Varför ser vi ingenting nu? Nej. Jag ser ingenting. Jag ser ingenting. Och jag vill inte gå. Gå mot ljuset, Martin. Träd in i ljuset som är svårt. Jag är med i det här spelet heller om det kommer fler. Och jag vill inte! Min källa! Nej, ljusknapp. Spring. Tryck på den. Vi måste kolla bakom oss nu. Vi måste kolla bakom oss nu. Varför det? Tänk om det är någon som är efter oss. God. Vad? Nej, vad händer? Är det inte han från Harry Potter? Du vet han med... Det är mycket Harry Potter-tema här, känner jag. Hello! Fy fan, vad läskigt. Var trillar vi ner ifrån? Det är sånt där man måste undersöka, vet du. Annars... What? Vad var det? Det var jag som gick på. Okej, vad bra. Åh, nej. Pausa videon om ni vill läsa.
Pass vid dem, Nivelles. Okej, okay, där. Okej. Okay. Då kan okay, vi lita inte på de dockorna mer då. Nej. Okej, okay, ja. Vi fortsätter. Upp igen då. Upp again. Oh. Alltså så fort en spark. Du, så fort du kommer till ett nytt rum så blir man ju för fan livrädd alltså. Varför är det en spark här? Nu flyttar vi ner det. Vad var det? What? Ja, det är fjolkillen. What so tufft? Åh oh, fy fan vad obehagligt. Ja, nu är vi här igen. Vänta, va, kolla. Nu ligger bebisen där. Nu dockan där, ja. Någon har ju flyttat den, va? Va? Ja, nu hänger han där. Alltså, va? Har de flyttat fallluckan då också, tror du? Kan man se på marken att det är en fallucka där? Nej. Nej. Falluka. Väldigt gott kött från Serbien. Jaha, vad fan ni då? Ska vi backtracka då? Ska vi gå fram och kolla om det händer något, om vi går fram denna gången? Men, ja. Vi får ju nästan tänk, göra tänk, det. Tänk vi ner igen då. Vi provar. Nej, det hände ingenting. Nej. Nu stängde sen. Åh, men alltså, vad fan? Åh, tänk så hade vi sett någonting in där nu. Åh, ja, någon som bara... Någon som går förbi. Bara ser en skugga, typ. Vi snurrar på den igen. Ja, men jag vet inte fan. Det är... Men där var ju, kunde du ta på de pergamenterna då? Vad sa du? Den där, ja. Nej. Vad sa du? Nej, det gick inte alltså. Nej, det gick fan inte. Här är någonting här. Är det VHS? Nej. VHS. Oh, har ni VHS? Fint ska det vara. Den här killen var nog först med VHS när det kom. Ja. Oj. Oh. Det var inte här vi gick innan heller. Han är helt ja, fuckad. Alla är ju helt fuckade. Vad har hänt här? Åh, nej. Ja, vi går igenom den här läskiga korridoren då. Det kan ju inte hända någonting. Åh! Oh. Dumbling all around, dumbling all around, dumbling all around, so funny. Dumbling here and there, dumbling everywhere, and I must declare.